Yo, what up och välkommen till en ny video. Idag är det Detroit Become Human Part 3, det vill säga del 3. Och så jag tycker vi bara kör rakt in i videon, fortsätter där vi började, för det står fortsätt. Och med det sagt, nu kör vi. Och är ni nya på kanalen, glöm inte bort att prenumerera, lämna gärna en like. Och så kör vi bara framåt. Nu ska vi bara ladda med. Ja. Ja, det här är roligt. Ja, vi snabbspolar den här biten, va? Sådär, ja. Nu är vi tillbaka. Nu kör vi all in här, va? Nu ska vi se. Jimmy's bar. Okej, trevligt. Ja, det är det jag har med den där flipfloppen igen nu. Aha. Oj, oj, oj. Ska vi festa? No androids allowed. Oj! Det är rasistiskt. Okej, då går vi in. Hello, I'm an android. What you gonna do about it? Aha, hitta Anderson. Okej. Scanna. Scanna allting. Scanna ansikten. Oh, det kommer de inte gilla. Men vi kör. Ska se, vi börjar med den här snubben. Fyrkant. Matchar ej. Det, håll inte på. Jag är snäll, okej. Jag glömde se. Matchar ej, okej. Du kan ju inte vara Anderson. Eller? Är du det? Matchar ej. Då är det du då. Du måste vara han. Nähä. Det är båten idag. Heter du Anderson? Nej, jag tänkte det. Det är nog han som sitter där. Vänta, vi gör såhär. Nej, men hej. Jag vill se hans ansikte. Han där vill jag se. Det var ju svårt det att styra. Detta är Anderson. Sådär, ja. Vänta. Han där snubben vill någonting. Men det stod att du presenterade dig. Hur gör jag det då? Jag kan ju inte presentera mig. Hur gör vi det här? Jaha, till dig. Ja, men då så. Prata. Lieutenant Anderson. My name is Connor. I'm the android sent by Cyber. I looked for you at the station, but nobody knew where you were. They said you were probably having a drink nearby. I found you. I was lucky to find you at the fifth bar. Femte baren. You were assigned a case early this evening. Oj, oj. A homicide involving a CyberLife android. In accordance with procedure, the company has allocated a specialized model to assist investigators. Well, I don't need any assistance. Det ser väldigt mycket ut som du behöver hjälp. Plastic asshole like you. Du, jag är faktiskt också metall. Get the fuck out of here. Damn, okay. De gillar inte mig. Vi tar förståelse. I understand that some people are not comfortable in the presence of androids. Jag kommer, han kommer slå mig. I am perfectly comfortable. Now back off before I crush you like an empty beer can. Damn, vad arg. Resonera, insistera, resonera. Nej, vi hotar inte. Resonera. I think you should stop drinking and come with me. Ja, det lät ju inte alls bra. You'll make life easier for both of us. Nu kommer du bli krossad som en plåtburk. Vi köper en ny glas. I'll buy you one for the road. What do you say? Kolla vad snälla vi är. Bartender? The same again, please. See that Jim wonders of technology. Make it a double. Jag tycker jag var snäll nu. Ska vi gå då? Efter du har halsat ändå, ja. Om du kan gå. Did you say homicide? Ja, det var det vi sa. Du har helt rätt. Så, oj, oj. Okej. Okay. Är det så man kommer till ett en motplats? You wait yeah. Here. It won't be long. Whatever you say. Nej, jag tryckte fel. Jag vill inte sitta i bilen.
Va? Skulle jag göra någonting där? Följa Anderson. Ja, ja, det ska jag göra. Det är väl klart. Jag tänker inte sitta. Ska vi se. Ingenting här. Så här. Vi följer efter honom. Vi. Androids are not permitted beyond this point. Va? It's with me. Oj, oj, oj. What part of staying in the car didn't you understand? Your order contradicted my instructions, Lieutenant. You don't talk, you don't touch anything, and you stay out of my way. Got it? Got it. Even at I don't get it. We were starting to think you weren't gonna show. Yeah, that was the plan till this asshole found me. So, got yourself an android, huh? Oh, very funny. Just tell me what happened. Ärret för byta kameravinkel. Ska vi se, finns det någonting här? Nej, vi ska bara följa efter han. Okej. Så går vi in här. Jesus, that smell. Okej, finns det någonting här? Nej. It was even worse before we opened the windows. The victim's name. Ja, du får vänta lite. Hur mycket som helst. Ortiz. He has a record for theft. Klart så ska vi granska allting. Undersök. According to the neighbors, he was kind of a loner. Röd is. Stayed inside most of the time they hardly ever saw. Ja, jo, det är med att han tog droger. Det ska jag säga. Det är någonting. Undersök. I'd say he's been there for a good 3 weeks. Analysera, vi ska inte ta prov. Okej. Nu kan vi ta provet. There's a kitchen knife over here. Ja, men gud vad äckligt! Ortiz Carlson. Okej. Any sign of a break in? Det vet jag inte än. The landlord said nej, the hallå! Was locked. Jag måste se den. All the windows were boarded up. The killer torka blod. Ortiz. Okej. What do we know about his där har vi någonting med. Not much. The neighbors confirmed he had one, but it wasn't here when we arrived. Vad är det här för något? I gotta get det ser ut som make yourself en strippklubb. I'll be outside if you need. Nej! Jag har 10 kvar. Eller något sånt där. Hittar du ingenting där inne? Nu ska vi se. Massa där inne. Alltså jag vill kunna springa på det här spelet. Okej, här är massa. Kan vi kolla på den först? Ja, okej, torka blod. Ja, vi har förstått det där nu. Undersök. Synkronisering. Han är ju överallt. Tecken på kamp. Okej. Här är någonting. Läs. Jag vet inte om det här är bra att läsa dock. Spionera på din nära. Nej, vi spionerar inte på det. Vi är jättesnälla. Okej, det var ingenting. Okej, men jag har redan kollat den, okej. Okej, ja, jo, jag förstår att det... Ja, men det kunde till och med jag listat ut. Och så den här. Oj, oj. Leta efter ledtrådar, okej. Våldsam kollision, okej. Då är det ju någonstans här antagligen då. Nej, vad stod det? Rekonstruera. Vi ska leta upp den här lilla grejen. L2 blev det. Så ja. Avvikande mot en kniv. Och så... Han skyddar ju sig, ser det ut som. Ja, det ser mer ut som han skyddar sig faktiskt. Nu kan jag nästan allt här. 7 av 10. What? Men det där är ju ingenting. Vi har ju redan kollat i den här. Jag förstår mig inte på det där. Okej, föregående.
Okej. Sida 1. Sida 2. Nästa. Ja, det här är ju så svårt. Sida 2 då. Jag tänker inte läsa allt det där. Nej, alltså nej. Nej. Jag gillar att läsa böcker, okej. Okay? Det är någonting där ute nu. Går vi ut här igen. Eller? Det är han igen ju. Vi har missat någonting. Vad står det vi ska granska bevis? 8 av 10. Chris, was this written in the victim's blood? Nej, hittat det mer. I would say so. Va? We're taking samples for analysis. Där har vi dem. Hur fuck kunde jag... Nej! What? Red ice. Seems our friend Kurt. Nej, fy vad äckligt! Nasty. Inre blödning, 28 knivsår. Damn! Där har vi en till. Avliden. Nähe. Det menar du inte. Det är någonting till. Där har vi det. Det är ju han då. Okej. Okay. Hur dog du? Ska vi se här. Han ser ut att ta... staplat sig fram. Nu ska vi se här. Där har vi hela bilden. Det kom från köket. Ramlade ut. Och han dödade han. Han kröp. Han dödade han igen. Och sen så körde han all in. Brutalt. He was stabbed 28 times. Yeah. Seems like the killer really had it in for. Ja, det hade han verkligen. Han hatade han. Undersök. Okej, nej, men vi gör väl det då. AM. Analysera. I'm alive. Vanliga bokstäver, typ. Jag hann inte ens läsa det där. Alltså, det är ju så mycket grejer. Eller vad säger ni? Kai, du står i vägen för mig. Vänta, nu har vi 9 av 10. Har vi någonting mer här? Det är den jävla boken alltså. Det är mycket skit i den. Lieutenant, I think I figured out what happened. Oh yeah. Shoot, I'm all ears. Ja, okej då. It all started i köket. In the kitchen. There are obvious signs of a struggle. Question is, what exactly happened? Jag vet exakt vad som hände. Så bara kom ihåg det också. I think the victim attacked the android. Oh shit, jag glömde med slagträdet. With the bat. That lines up with the evidence. Go on. Jag har sämst minne. Sen var det kniven. Android höger offret, Android kastade stolen. Ja, jag glömde kolla på stolen. Ja, vi kollade. Android threw the chair. No, that can't. Fan också. It didn't fit the evidence. Nej, men vi tar väl se då. Android stabbed the victim. För det vet jag att han gjorde. Android was trying to defend itself, right? Okay, then what happened? Så gick de ut till vardagsrummet. The living room. Så nu är vi på gång här igen. Oh damn. Så det är brutalt. You tried to get away from the android. All right, that makes sense. Ja, det är gett. The android murdered the victim. Med kniven då ju. With the knife. Okay.
Your theory's not totally ridiculous. But it doesn't tell us where the android went. Nej, det vet jag tyvärr inte. It was damaged by the bat and lost some therium. Lost some what? Therium. You call it blue blood. It's the fluid that powers androids' biocomponents. Ja. It evaporates after a few hours and becomes invisible to the naked eye. Så vi ska hitta den där. You can still see it. Ja, man. Correct. Yeah. Leta efter spår av blått blod. Okej. Skanna skiten. Här har vi lite blått blod. Då går vi in här. Ja, men ska ni stå i vägen lite till eller? In här då. Follow me. Svätta en sekund. Nej, vi går ut här. Öppna din dörr och säg att du vill ha mig här. Och det här blir lite jobbigare, va? Analysera. Modell. Oj, vad hände där? Locked from the inside. Killer must have gone out this way. There are no footprints apart from Officer Collins' size 10 shoes. Well, this happened weeks ago. Tracks could have faded. Nej, nej, vi är android. This type of soil would retain a trace. Nobody's been out here for a long time. A long time. Long time no see. Flydde inte. Jag ser ju ingenting. Så han är kvar i huset då alltså. Oj, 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 oj. Jag vill ju inte att jag ska dö. Leta efter spår av blod. Det är ju överallt. Där borta. Undersök. Vad kollar jag efter? En stege. Okej. En stege. Nej. Åh, shit. Det här är svårt. Vi drar undan där. Jag vet om att det är där uppe. Varför är jag själv för? Nej, jag tänker inte titta. Då dör jag. Nej, okej. Vi drar undan här. Vad är det här för något då? Åh, det är inte alls läskigt, nej. Ja, men något sånt. Se. Vad gör du? Då har vi ju bara en grej kvar att kolla. Gissar jag på. Färg är ju inget mer. Oj, hopp. Bye bye, Connor. Eller jag tror att han heter det. Okej, hitta någonting att klättra på. Den här stolen funkar väl hur bra som helst. Okej. Tar vi den här stolen då. Ta. Hey, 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 what are you doing with that chair? I need it. I'm going to check something. Du får jättegärna följa med mig om du vill. Check something. Check something. Det är precis vad vi ska göra. Klättra. Är du här uppe? Åh, gå ner igen. Gå ner igen, säger jag. Okej, nej, men vi måste gå upp då. Jag kunde inte gå ner igen. Det är ju en livsfarlig android. Uh-oh. Leta efter avvikan. Okej, där är stegen. Han kan ha flytt. Oj, oj, oj. Be careful. Be careful. Watch out, man. Det där ser ju bara ut som en docka. Ja, jag kör det. Det är fortfarande läskigt. Hade ni gått upp på den här vinden helt själva? Ska vi se. Okej, du gick det här hållet.
Hello. I'm Lynx. Oh shit. Hello. Come eat, Mad-Eye. Yeah, I mean no harm. I'm just an android doing my job. Ja, men vi följer efter. All in. Var är han då? Okej. Oh shit! Fan vad rädd jag blev. Ska du döda mig med? I was just defending myself. Varför har du gömt dig då? He was gonna kill me. I'm begging you. Vad tycker ni om detta? Kommentera. Don't tell him. Oh shit! Oh nej! Nej! Jag kommer få välja. Okej, gött. Oh shit. Chris. Ja, jag trodde fan jag skulle få välja alltså. Åh oh, gud, det hade varit jobbigt. Come on. Oh, jag vet inte vad jag hade gjort om jag hade fått välja det. Vad hade ni gjort? Hade ni valt... Nu blev det ju inte så här dock, men om det hade blivit det. Hade ni valt att säga att han var där uppe eller hade ni inte valt att säga att han var där uppe? Jag tror jag hade valt att inte säga att han var där uppe. Faktiskt. Det går inte att ansluta ett PlayStation Network spelade datastrikvisen. Nej! Va? Jag har ju viss internet. Lägg av nu. Anslutet till nätverk. Åh, vad jobbigt. Jag vill ju se. Vänta, 2 sekunder. 2 sekunder. Nej, det är skitsamma. Ja, det jag vill ju se bara det. Okej. Okay. Men vi kan kolla så här först. Gå till Jimmys bar. Allting var bra där. Köp ett nytt glas. Okej, okay, vi gjorde ut de andra två. Sen, vad gjorde vi här? Undersök. Vi satte nästan till allting. Det är någonting där nere med. Som vi missade typ. Conny vet vad som hände. Så det finns ett till alternativ där. Okej. Okay. Hela vägen bort till höger där ju. Rekonstruera brottet. Ja, det gjorde vi. Vad är det andra? Följ blått blod. Genomsök vinden. Hitta avvikan. Perfekt! Då har vi ju gjort det. Det här är så tufft. Alltså gud. Rulla. Vänta lite. Jaha, men hallå. Är. Tufft. I alla fall. Det var den videon. Det var del 3. Vill ni se mer utav dem här, så glöm inte bort att lämna en like och skriv vad ni tyckte liksom. Vad ni hade valt vid vissa tillfällen. Det är kul, det hade varit skitkul för mig att veta vad ni hade valt liksom. Men i alla fall, vill ni ha en del 4, glöm inte bort att gilla klippet och kolla på 1, 2 och 3 då. Så blir jag jävligt glad. Så ni får ha det skitbra tills nästa video. Glöm inte bort att ha det skitbra. Och så som alltid, peace out! Can't keep me down, lost my thoughts, feel like I could drown. Oh no, can't have it now, buried so deep, I'm below the ground. I